Vi står på internetdagarna med vem? Erik Lackoma. Och vad har du gjort här idag? Jag har precis lett en session om öppna data som vi har behandlat både ur ett tekniskt perspektiv och ur ett policyperspektiv tillsammans med Andreas Kron och Erik Borelv och Jonas Leijo. Och hur gick det tyckte du? Ja, får man se på reaktionen. Det var mycket folk och folk satt i gångarna och stod utanför dörren, så att uppenbart så är öppna data en fråga som intresserar. Mm. Och ditt eget intresse utav den här frågan, vad är det för någonting? Mitt primära intresse som forskare är att titta på politiska beslutsfattande frågor och hur företag, organisationer, offentlig verksamhet hanterar sig externt inducerad förändring. Och då är regelfrågor, marknadsfrågor, tekniska frågor, så jag approcherar från det hållet. Och då är öppen data en sån fråga som jag tittar på. Okej, och har du några resultat eller står du för någon åsikt i frågan då? Jag har ingen primär åsikt, men i frågan när det gäller öppna data, däremot det man kan titta på vad man har kommit fram till är ju att dels kan man se att Sverige som brukar framhålla sig som en IT-nation, en öppenhetsnation, ligger tämligen långt efter, framförallt anglosaxiska världen, när det gäller öppna data. Det är väl ett tydligt resultat.